Ja, jag kommer. Vad ska vi göra? Vi kan gräva ovanför. Den kommer. Kan du visa vart vi ska gräva? Spring och visa. Okej. Ta bort det. Ska de laga mat av det då eller vad ska de göra? Vad ska de göra då? Vart ska de flytta det någonstans då? I den båten. Ska de flytta till den båten? Ditåt, för vi ligger ju faktiskt där borta. Där borta har vi våran plats. En fin skugga.